Ja, det är en halvkul situation för alla inblandade. Så tråkigt för alla. Tråkigt sätt att vinna på, tråkigt sätt att förlora. Och ändå står vi här och tittar på det igen, och det är liksom både det är guilty pleasure. Ja, det är det faktiskt. Det är lite kul, ja, när det går fel också. Nej, ja, fast ja, men fast ja, precis, guilty pleasure. Ja. Men det första jag tänkte på när jag såg det här, vet du vad det var? Nej. Kristallen 2015. Kristallen är ju tv-branschens stora pris i Sverige. Och 2015, alltså inte höstas utan året innan det, så hände ungefär samma sak. Ska vi kolla? Kör. Årets underhållningsprogram är Let's Dance! Det är riktigt men också fel, men vi är så glada att det blev fel. Ingen fattar, ja, någonting. Nej, men alltså ingen fattar någonting. Och det var bara så förvirrat, obekvämt, obehagligt. Det roliga var, David gick ju upp och var rolig. Ja. Liksom. Så det var ju superbra. Men där var det ändå tydligt att någonting var knas. För det stod ju mellan På spåret och Idol. Mm. Och så fick jag ett tredje program som inte ens var med där, priset. Ja. Men det var ganska obekvämt att sitta i publiken. Ska vi göra det ännu obekvämare? Ja, berätta. Ja. Vad ser vi nu? Kolla här, Miss Universum 2015. Filippinerna mot Colombia. Aj, vad jobbigt. Miss Universe 2015 is Colombia! I have to apologize. Miss Universe is Philippines! Sin krona då, eller vad ska hon göra? Nej, men... ja, hon blev av med kronan. Och så är Miss Universum skriver till Oscars här: be ert folk att ringa oss. Vi vet vad ni ska göra. Med anledning av det som hände igår och detta vi såg nu. Ganska obekväma, men ändå guilty pleasure. Det är ändå så här, man tittar med någon slags förtjusning ändå. Jag ryser. Ja, då har vi kikat lite grann på... Det var väl bra. Det var för att trösta Oscarsgalans stackars fadäs.